what I'm whipping up. Tack, tack. Wow. En enorm ära att få vara i det här rummet med så himla många fantastiska låtskrivare och producenter. Det bara, man kollar runt sig och man får liksom gås ut. Så. Jag tänkte bara att jag kanske kan gå tillbaka lite till vad du pratade om innan här, att man satt som gammal hårdrockare, eller som ung hårdrockare, så satt man ganska mycket instängd i sitt rum eller i sin källare och började skriva musik och utforska liksom sin passion. Och jag kommer ihåg att jag tror Metallica som fick upp mitt intresse för musik, och sen så var det mycket andra olika slags hårdrocksgitarrister som jag blev inspirerad av. Och sen så tror jag det var högstadiet som jag köpte en affisch. Jag tror det var Britney Spears affisch som jag satte upp och satte i min studio. Och mina kompisar kom förbi och så förstod inte riktigt. Liksom, vad var en Britney Spears affisch? Och på något sätt var det det var under högstadiet som jag fick upp ögonen för popmusik och för all slags olika genrer som började tilltala mig. Och det var då också som jag skickade en demoskiva till Cheiron. För jag tänkte liksom, okej, jag har hittat min dröm nu och jag ska spela in en demo och ska skicka till Cheiron och få se vad som händer. Så jag skickade en demo med tre låtar som jag hade skrivit, och sen så jag kunde inte sova på kanske 2-3 veckor i alla fall. Sen så kom skivan tillbaks, mina föräldrar sa, hade jag fått ett brev? Så var det exakt samma kuvert som jag hade skickat, men bara ett stort hål genom kuvertet, och så skrev jag, vi tar inte emot några demos. Men det gick ju ganska bra ändå. Tack till alla här, och en stor ära att få vara här och spendera natten med er. Så, tack! En stor applåd!